Sparkar igång den här matchen på Klittes signal. Där är matchen igång. 90 minuter fotboll. Här då. Kanske läger på Karlsson som lägger ut till Kabashi. Kabashi är på sin högerfot. Kabashi! Karlsson räddar och sen undrar på Andersén till Dahlkurds andra hörna i matchen. Med sin vänsterfot. Det är han som gav Dahlkurd ledningen. Skickar in den här nu då. Nickas i mål! Umitaras nickar dit 1-0 för Dahlkurd i den 32 minuten. Och man tar ett viktigt steg tillbaka mot Superettan. När mittbacken Umitaras knoppade dit sitt första mål för säsongen. Här kommer Kostons. Tillbaka mot Kabashi. Backman är utanför sig. Kabashi avslutar strax utanför stolpen. Här då, Åberg. Åberg. Och sen skottet. Ja, den går nästan in i mål. Så här långt match. Hjälter den här hörnan. Skickas in, den är farlig. Skottet sen undan från Umitaras. Här då, Moensa. Moensa. In till Kargbo. Kargbo vänder, vrider, skjuter utanför. Isidore Moy som är en halspelare. Teknisk. Får fram den där också. Skottet här från Kostons. Där igen då. Den här gången var det Stiffe som nådde högt. Skottet från distans. Från Moensa. Högt över. Från Fabio. Här då, Kargbo. Kargbo för Gais. Lägger upp höger fot och skjuter i mål. Mikael Kargbo kvitterar i 79 minuten. Och vilket viktigt mål det här är. För Göteborgs atlet- och idrottssällskap. Det får kallas så. Här på Gamla Ullevi. Bollen går ner till Kargbo! Ja, vilket mål det där hade blivit sen. Wensa. In med den bollen. Nickas från Almblom utanför. Kostan. Isidore Moy. Isidore Moy avslutar Karlsson. Hanterar hans första ingripande på ett bra tag. Den här matchen slutade 1-1. Och trots Kargbos kvittering i den 79 minuten så är det klart. Efter att Umitaras gett Dahlkurd ledningen i den 32 minuten på en hörna.